Hej, klockan är 14.46. Det är tisdagen den 24 september 2024. Majella är i Norrtälje här. Vi har varit på olika ställen här i Norrtälje. Igår gjorde jag en film, den längsta igår och första, den 23. Där jag berättade om en sten, att jag gissade på att det är vikten på den. Men då menar jag av det man ser av stenen. Och jag gissade också att det mesta var under, eller ovanför men jag. Att den inte var mycket under. Men det vet man inte, det kan ju vara lika mycket under eller ännu mer. Men det jag säger, vikten, då är det av det man ser. Jag gissar att den går ner lite under. Beroende på med tidens tand har gjort att cirkeln har sjunkit lite grann. Även om det går på från början. Nu är jag här för att titta på DC3:an och den här filmen. Ska handla om det. Det var ju fik 1949-1975 här i Norrtälje, den här DC3. Och det är just den här. Kul. Och sen har han varit palande efter det. Sväng och nu är han tillbaks här i Norrtälje. Mitt där han stod från början. Och vi var hit och fika till den här planen när jag var liten. Det var fik och grill. Man kunde sitta utanför också. Ett av han stod palande, då var det inga vingar och sådär på honom. Utan han stod bara med kroppen. Men jag antar och tror, hoppas i alla fall, skulle tro att det här är de vingar och motorer där som har från början. Hade han väl bevarat, fast nu fick vi inte plats där, men de var utanför. Bara kroppen och inga hjul, ingenting var det då. Där ser man lampor ute vid, på vingarna. Häftigt. Den här med all sannolikhet flyger i Kongo från början, till var med i kriget mot Kongo. Det är alltså, ja, den var från början amerikanska armén. Men de var inte så gammal när den var såld som reservdelsplan. Man köpte 3 stycken reservdelsplan och det här var en av dem. Och just den här blev fik sen. Och jag har ju sett bilder och sånt också. Motorer och allting var kvar då när det var fik också. Så var det synd att inte fick vara kvar det fiken. Men det är kul att den här i alla fall. Jag åkte och letade lite grann här. Så kollade jag på, vi såg inte. Vi åkte nästan förbi här ute på vägen. Men vi såg inte planer. Vad är det här? Så det ska vara över Coop. Så körde jag sakta med den här fysiken. Och där såg man på bil i stjärtvingarna. Jag var ju liten när vi var fika med den här planen. Men jag kommer ihåg att jag tyckte planen var också litet. Fast planen är rätt stort egentligen, för borde man tycka man, när jag själv var lite. Men vi bodde igen i norra Malanda. Så vi såg ju de planen mellan varven. Och därför man tyckte den här var liten. Den var ju ofta på större plan. Och det kommer inte jag ihåg, vi var ju dit och tittade på planen ibland så. Men när man var så lite kommer jag inte ihåg med tronen så. Man så såg man den flå förbi och så. Jag satt och fika när man var liten. Ibland vet man inte om man kommer ihåg saker rätt eller om man inbillar sig att man kommer. Men då sa jag, vad ska vi göra här? Jag ska gå in här och dricka kaffe. Gå in. Och jag har sett bilden då efterhand här. Jag satt och tittade. Då ser man att det är som en byggnad intill också. Nästan sådär, fast närmare. Fast inga väggar utan bara så tak. Så är grill och kafé. Men vi var inne i planen, det kommer jag ihåg att vi gick in. Sen vi satt in och fika sen lutet, det kommer jag inte ihåg. Men vi var inne i planen i alla fall. Det är jag nästan helt säker på. Det började med att han vi köpte hamburgare av här i Danderyd. Han kommer från Norrtälje. Och då berättade jag om det här planen. Jag vet inte om man förstod riktigt vad jag menade. Han tyckte, var det svamla? Dricka kaffe i ett flygplan. Kanske han tänkte, jag vet. Han skrattade till honom. Han kommer från El Salvador från början. Så han bodde i Norrtälje. Jag älskar Norrtälje, säger han. Men nu var han upplats i Esby då. Och då kommer jag att tala om. Dels att du gick på motor här i Norrtälje. Förr. Och sen om det här flygplan. Sen bara kolla upp lite grejer. De här motorerna, det har jag kollat sedan innan. Nu kollade han filmen om de gjorde så här. Tänk ut motorer.
Norrtälje. Alltså, namn efter någon grekisk gud som jag inte kommer ihåg just nu. Vi åkte förbi nyss, det är museet. Tykos, Agadok och sådär. Det var ju därför mycket man inte visste att det kom härifrån att de tårna. Han hette Norrtälje i Mårta, det må jag veta. Men det är lika som det finns ett traktor som heter Avans. Var ju den från Amerika eller inte. De gjorde sig i Nacka i Stockholm. Jag har varit rolig om de hetat någonting med efternamn eller platsen. Men så är det ju vanligt. Ska väl låta lite häftigt tycker man. Fast det blir mindre häftigt istället. I långa loppet. Och då var det som aktiv. Det är en aktiv människa. De gjorde sig morgongåva. Tröskel och sånt. Det fanns ju också så här. Telmans och sånt där flyttröskor som de köpte väl upp på något vis. Alltså. Jag ser nu att det är en rad där uppe på. Undrar om den är sedan man ligger för att den är gammal här. 40-talet. Men det kanske är ner. Det var väl nytt då ganska. För det måste ju vara radar tycker jag. Den antenn i alla fall. Men det ser ut som det är radar. Men det kanske är ner. Ja. Kul. Vi åkte motorvägen hit. Till något kläder som var åt på sig. Som heter Bergs Café. Det var jättefin utsikt där. Så var vi i centrum där bland kaffe. Så hade de sådana här. Det såg inga priser på grejerna. Det skulle jag alltid göra egentligen. Och så var det sådana här klubbor. De brukar kosta en krona ungefär. Jättesmå klubbor. Så man hade köpt två stycken. Så var det en sån här tablettask. Med viol. Kan vara gott för det var ju länge sedan. Jag åt. Ja, vad kostar det här då? Så, ja, 5 kronor kostar klubben. Och tablettasken 15. Så det blev 25 kronor. Majra sa det, det var dyrt. Jag sa det efteråt sen. Jag tror jag tillbaka sen. Jag kommer ihåg om det visar. Egentligen så. Jag trodde nästan skulle bjuda om en klubba. Han var där och tog kaffe och bak sig. Jag brukar gå en krona sen. 50 öre ibland. En krona är väl vanligt. 5 kronor, det är en tugga på sen. Två kanske. Ja. Men det sa vi många ställen. Det ska inte stå priser på allt. Man ska inte börja fråga vad kostar den, vad kostar den. Utan när man vill fika, då är det ju mycket vad grejerna kostar. Men fika var inte så för att jag frågat om det heller. Det såg inga priser då heller. Då köpte vi varsin sån här god grej med. Som smet i mitten. Kort och varmhet. Jättegod det. Alltså det är inte vinerbröd. Men det är någon liknande smet. Lite grövre. Och så kaffe gick på 140 för oss två. Varsin kaffe med mjölk och varsin sådana. Det var väl normalprisen för. Men egentligen ska ju stå priset tycker man kan välja. Man kanske tänker att sådär vill jag ha. Men när det är värt det ska jag köpa bara en sån liten kaka. Och så man, jag tycker att man så priser. Då kan man så tänka till den. Man kanske tänker att spelar ingen roll om det kostar 140 eller 90. Men det kanske gör. Man kanske inte fika bara en gång. 2 månader, man kanske fika 4 gånger samma vecka. Då gör det mycket. Man ändå vet ju rätt så mycket ute och fika sig. Och sen kommer man köpa sig färdig mat på Coop i Danderyd. Då kostar det nästan lika mycket som att äta ute. Och du ska ändå på diska bestick och sånt så måste åka hem med maten. Så man jämför vad det kostar. Ja. Och vingarna är ju tankar också. Det hade väl börjat redan med på den här tiden. Det är jag ju nästan säker på. Det var väl ganska nytt då egentligen. Kraftiga hjul.
ett nummer större än vad jag tänker mig på sig. Ganska lite plan. Så här Jumbo och sånt, de har ju nästan mindre hjul tycker jag än vad det här. Fast många har med i och för sig. Det ser bra kraftigt ut faktiskt. Och så ett hjul bak också. Det är väl styrhjul också bak. Man styr ju bak som på en tröskel ungefär. Ja, det är häftigt. Man vill inte flyga så högt på så här, för det finns ju ingen tryckkarbin på så här plan. Det tror jag inte att göra i alla fall. Så att det var nog så roligt för att flyga med. Man fick hålla sig rätt så låg höjd. Det kändes nog öronen ändå. När man flyger moderna plan, då flyger man ju högt. Men då har man ju tryckkarbin, han ska inte få flyga nästan så högt. Men det känns ju mycket i öronen ändå när man går ner. Att trycket ökar. Öronen känns där fram. Nu ska vi åka, tänkte jag inte att åka lilla vägen hem. Eller små vägar, kanske inte hela vägen, vi får se. Så för motorväg kan jag ha ingen bråttom hem, det kan vara kul. Sommarjärn har filmat en timme nu så. Sitta vänt. Så det kanske blir 5 minuter. Så. Men nu är jag över 11. Ja, det sista så här som måste hela planen. Rätta färgerna som det såg ut också. Så. Vad kul. Det är en ideell organisation som såg till att du kom tillbaka till ett hotell som jag fattar. Det gick bra där, men det var ännu roligt om det var ett fik igen som det var så gammalt. Men det är kul att det är kvar. Tillbaka hit i alla fall. Så ska jag ta några bilder och skicka till Facebook också innan jag åker. För jag skriver om den här planen nu. Det är flera dagar här. Med några dagars mellanrum och så också. Det här är ju alltså Norrtäljes, ja, kan man säga. Norrtäljes södra utkant kan man väl säga ungefär. Själva stan ligger ut det hållet som jag filmar nu. Hej då allihopa!